Och nu kommer vi träffa personerna bakom fyra inspirerande exempel som lyckats skapa ringar på vattnet. Och först ut så har vi Stephanie Anvelid och Per Glans från Vattenverkstaden. Är ni med oss? Hej. Ja, hej, vad kul att se er. Jag ska då påannonsera er här. Vattenverkstaden har genomfört ett antal större projekt inom konceptet Räkan Rut i Malmö, Trelleborg och i Simrishamn. I projekten utvecklades en pedagogisk modell för att på ett fantasifullt sätt lära de minsta barnen om djuren i Östersjön genom upplevelser, drama, skapande och musik. Ja, det ska bli så kul att höra om vad ni har gjort, så take it away. Tackar. Vilken bra förklaring ni fick där. Ja. Nu har du tagit halva vår presentation. Men Per Glans heter jag och jag arbetar för Vattenverkstaden i Malmö. Och jag heter Stephanie. Ja. Och Vattenverkstaden sysslar väl lite... Väldigt kort så arbetar vi med att göra liksom kunskap och upplevelse om vatten tillgängligt för alla, kan man väl säga. Och idag kommer vi ju, som Per var inne på, fokusera på de yngre barnen. Ja. Och då använder vi ofta Räkan Rut och hennes kompisar för att inspirera och väcka nyfikenheten hos de yngre barnen. För vi på Vattenverkstaden, vi tycker om att blanda de estetiska verktygen och kultur när vi lär ut om natur. Mm. Så vi ska försöka dela skärmen här. Hoppas det funkar. Kommer vi inte att spela? Så. Snyggt. Ser bra ut. Ja, bra. Räkan Rut-konceptet utgår ifrån vår bok Vem vill leka med Räkan Rut? Där läsaren får följa med lilla Rut när hon är på jakt efter en kompis att bygga en koja med. Och under bokens gång, sagans gång, så får läsaren lära känna olika karaktärer och små havsdjur som finns framförallt här nere i Öresund och Östersjön. Och nu, efter boken har det även tillkommit fyra nya karaktärer. Bland annat Hilda och Hulda som är på besök här nere. Och mamma Martin. Ja, precis. Som får möta Kalle Krabba och Spettanettan och Manetten, Maggan och Örjan. Konceptet man räknar ut innehåller en massa saker. Dels så jobbar vi mycket med sagan. Och sen så är det ju då framförallt musiken också. För det har skapats låtar kring alla de här karaktärerna. Och därefter även danser och rörelsemönster. Och vi jobbar mycket med drama. Och även skapande. Och vi kan se lite på bilderna här i mitten. Snett ner till vänster. Ser vi en barnskara som dansar Ålen Åkes ringdans bland annat. Och sen har vi där uppe överför ringdansen så ser vi när vi är spetter och gräver ner oss i sanden. Mm. Sen är det när vi är ute på event och har aktiviteter för allmänheten. Ja, bilden längst ner i mitten, det är ganska självklart vad det är föreställt. Vi ser ju ganska klart att det är tångsmäll och det är ett helt gäng. Men jag tänkte kanske ändå bara att berätta det. Och i mitten så ser vi en förskoleklass som skapar en ål tillsammans. Och sen ser vi också att det är några barn som hjälper Kalle Krabba att rensa havet från allt smuts. Det ser vi tydligt där med klorna. Och det här konceptet har vi gjort i massa olika former. Vi har gjort 7 stora skapande skolaprojekt. Bland annat i Trelleborg har vi mött alla 5-åringar i 3 generationer. Men även ute på förskolor i engångspedagogiska program och fortbildningar för personal och en massa event- och aktivitetsdagar.
Och havsbandet då, som vi använder när vi skapar musik, består av professionella musiker som i olika konstellationer spelar för barn, unga och vuxna. Och väcker nyfikenheten om djuren i havet. Och det är då Olof Löfgren som har skapat den här fantastiska musiken. Och vi har turnerat runt om här i Skåne framförallt, längs kusten. Och det brukar svänga riktigt ordentligt. Och för att ni ska få en känsla så tänkte jag att ni skulle få höra lite och se lite av några klipp här från våra konserter som vi har klippt upp. En kortis. Mycket nöje! Jag kan simma på botten. Jag kan låt som nästan ingen annan kan. Jag kan simma på botten. Nu försvann ljudet för mig. Det är lite hackigt. Men nu hörs det. Helt underbart. Vilka superlativer ni fått i chatten. Ja, det brukar svänga ordentligt. Och det är ju väldigt engagerande. Hinner vi med några frågor? Eller var det något mer ni ville berätta faktiskt? Nej, det var ju mest att vi har ju sett att det ökar ju nyfikenheten för vad som finns ute i havet väldigt, väldigt mycket. Och också skapar ett ansvarstagande när man känner djuren i havet, så har man ju förmåga att ta hand om dess miljö. Och sen så ute på förskolorna så har det ju kommit massa effekter att de själva har hittat på massa saker. Och jag kan avsluta lite med den här lilla. Dels så är det mycket, mycket teater och mycket föreställningar och konstutställningar. Men nu senast när det var covid-tid så fokuserade de mycket på film i förskolorna. Och här är en liten animation av en räkna. Hej, jag är räkna och kan simma bort fram som ingen kan. Jo, kan alla barnen och vuxna. Ja, ja. Så himla så. Ja,
Så det var ett litet smakprov på vad vi hittar på här nere i Malmö. Helt underbart. Tack ska ni ha. Man vill ju så veta så mycket mer. Och vilka stjärnor ni är. Det är helt fantastiskt. Vi har några frågor. Vi vill ha er på tv, är det några som säger. Och på utbildningsraden. Ni får kolla chatten där så vi får ta del av de här tipsen till er. Ni har flera bra managers här i gänget. Finns det några planer på att ta projektet vidare runt om i landet? Och vad är den ena frågan? Och hur är den andra här? Jättebra initiativ. Hur finansierar ni verksamheten? Ja, det är ju lite olika. Skapande skola-projekt. Då är det ju Skapande skola-pengar som finansieras. Men även kommuner som köper in våra tjänster. Mm. Och ibland är det Sparbanksstiftelsen som går in. Så det är lite olika. Ni är duktiga på att trolla ihop pengar helt enkelt, låter det som. Ja, det är en det är ju något som krävs för att kunna göra det vi vill. Ja. Och om man är sugen att sälja den fina Räkan Rutboken i sin visirbutik, vart vänder man sig då? Flera som frågat om vad man köper den. Då får man ju jättegärna bara slå oss en pling eller ge oss ett mejl. Så kan vi nog lösa det. Ja, absolut. Det är och när kommer ni på turné runt om i landet så är det fler som kan... Mycket snart hoppas jag. Vi ska bara hitta de här pengarna. Ja, vi får preppa för det hörni, ni och alla som lyssnar. Stort tack Stefanie och Per. Så underbart att ta del av det ni gör. Så, ja, underbart. Och vi ska gå vidare i programmet faktiskt nu. Och från Räkan Rut och hennes vänner går vidare till Lankälvskatedralen. Och Helena Backius, har vi med oss dig? Jag är här. Ja, det här handlar ju om hur konstnärer kan gestalta naturen. Helena Backius, du är ju naturvårdsbiolog, konstnär och grafisk designer. Du driver det pågående konstnärliga arbetet i Södra Hyttan med fokus och skapar den permanenta utomhusutställningen Lankälvskatedralen. Helena är drivande glaskonstnär, tokig i sländor och fladdermöss och en idéspruta för nya projekt. Välkommen Helena! Tack så mycket! Och då säger jag välkomna till Södra Hyttan. Jag ska ta och dela min skärm här. Det där ser alldeles utmärkt ut. Så där. Ja, det ni ser här då, det är Lankälven i bakgrunden och så som den ser ut efter att vi har tagit bort en damm som vi hade förut. Och sen så ser ni också symbolen för den ruin där vi skapar Lankälvskatedralen. Och så ser ni mig då, Helena Backius, och som jag är då folkbildare, naturvårdsbiolog och glaskonstnär, precis som ni sa. Och då är det bara att få första bilden att gå igång som jag har problem med varje gång. Varför vill den inte? Ja, men nu så har du det här färgklubbsverktyget att göra röda. Ja, men nu har jag hittat den. Plupp, där. Där. Här är Södra Hyttan. Det ligger en timme norr om Örebro. I Bergslagen. Och så här ser det ut hos oss. Vi är en ideell förening så att vi jobbar allra mest ideellt med det här. Och jag vill bara att ni ska se var vi är. Den här stora byggnaden här med grönt tak. Det är Bergslagens bokloppis som är Skandinaviens största bokloppis. Hit kommer det sommartid och tusentals besökare. Och sen högst uppe här uppe i hörnet, nu går jag tillbaka. Där uppe då ser ni det som ska bli Lankälvskatedralen och det som ska bli Bergslagens Visitorcenter. Och nu vänder vi på kameran och så ser vi det från andra hållet. Så på den här vägen här, där kommer det tusentals besökare som är intresserade av kultur, alltså av böcker och av musikfestivaler och sånt som vi har. Och här då bygger vi då i det här rucklet här. Där håller vi på att skapa Bergslagens Visitorcenter. Och i den här byggnadens ruinen här.
Där skapar vi då Lankelskatedralen. Den kommer att få fortsätta att vara en ruin. Och jag kommer att visa sen lite mer att vi kommer att skapa en vattenyta, en symboliserad vattenyta halvvägs upp i det här rummet. Vi har startat en studiecirkel som heter Gestalta din natur, som riktar sig till konstnärer, lokala konstnärer. Och det går till då så att jag håller små föreläsningar för dem och berättar om livet i Lankälven. För Lankälven rinner förbi Södra Hytta. Och sen så skissar vi på det då, på de olika sakerna som jag berättat om. Och sen så, eftersom jag är glaskonstnär då, så ska vi skapa två fönster som ska berätta om livet i Lankälven. Och det ser ni en skiss på där. Nu är den igång igen och vill inte byta. Jag ska försöka ta bort den där. Ja, men ibland så får du det här. Nu tror jag du har den. Nu har jag det. Där kan du gå framåt. Under tiden ska jag säga också, så restaurerar vi då Lankälven. Och ett annat sätt som vi har att berätta om det vi gör, det är att vi ordnar volontärläger där människor får komma och så får de göra någonting för naturen. Och för då menar vi att då får man in känslan i kroppen och tar med sig det och berättar för andra med sina bilder som man lägger ut på sociala medier, och man kommer hem och berättar om vad man har gjort. Och sen så inventerar vi då före och efter de här åtgärderna, och här är det ekologigruppen som är på besök hos oss, och då får konstnärerna som är till höger, de får träffa dem och så får de se de här arterna som vi då ska presentera i vår utställning. Och jag får ofta frågan från konstnärerna så här, att men Helena, det här som du berättar om, finns det här hos oss? Och så säger jag, ja, det finns här hos oss, det finns i Lankälven. Jaha, säger de. Och så ska vi då berätta om det. Och här är första gången då när vi sätter ihop det första fönstret. Och då har vi en husmask här, en nattsländelarv där, och sen så har vi öringen som är och tittar ner på den, och så har vi lite näckmossa emellan. Vi skapar fritt och försöker göra det inte så naturtroget, utan vi gör det vackert. Det ska vara wowigt, det ska vara att man tänker, vad är det här? Och så ska man ställa frågan, och så ska man få svar på frågan då, vad det är, genom att lockas till det som är lite extra. Vi försöker ju locka de besökare som kanske inte hade besökt en utställning och information om natur annars. Och sen så var det då dags att sätta upp den här första fönstret. Vi fick höra att det var omöjligt att göra det här, så vi tänkte att vi måste nog prova att sätta upp två rutor först för att se om det verkligen går. Så att vi har satt upp två stycken. Det här är förra sommaren, och där ser ni också att det här rucklet börjar bli ett visitor center där i bakgrunden. Så vi satte upp det fönstret då. Och när vi stod där på kvällen och det äntligen var på plats och det hade gått, så kände vi verkligen så att, men wow, vi håller på och skapar en berättelse om vår älv och om varför det är viktigt att ta hand om våra vatten. Och då kom vi också på att det är faktiskt en katedral som vi skapar. Så då kommer det få heta Lankälvskatedralen då. Och sen kommer man, då kommer det att finnas inne i det andra huset då, som är vårt besökscenter. Där kommer det att finnas då anslag som visar vad är det man ser på fönstret. Och det kommer man också kunna se på nätet då. Fall man efteråt tänker, men vad var det där vi såg? Så som jag sa, inne i huset så kommer vi att placera som ett nät som är som en symbolisk vattenyta. Och under då så kommer vi ha, på marken kommer det finnas flodpärmusslor i lera, fiskar av trä och vad vi nu kan hitta på under tiden. Och då kommer det vara så att när besökaren kommer in i katedralen så kommer man upptäcka, wow, jag är i älven.
Och så kan man titta upp och så kan man se det som finns ovanför vattnet. Och vi då ska försöka få visa sambanden att det som föds under vatten kan bli mat för de som är ovanför vattnet och tvärsom. Och här då så är också en bild på ännu ett sånt här volontärläger där deltagarna fick kasta i död ved i vattnet för att skapa liv. Mm. Så det som pågår just nu i höst här, det är att skapa de här flodpärlmusslorna som ska stå på marken. Vi har också gjort färdigt det andra fönstret som ska upp där, det är flodpärlmusslor då. Och sen den här bilden då är från här i förrgår kväll faktiskt. Där vi håller på att göra det som vi kallar för luftfönstret. Det är fönstret som ska vara överst då, som symboliserar luften. Du undrar hur mycket tid det är kvar. En minut. Det är dags att avrunda faktiskt. Ja, men då, det här är så spännande. Ja, ja, men ja, så i alla fall på det här fönstret då, så ser man då även de som ska gynnas av att vi skapar liv under vattnet också. Men det är framförallt de sambanden som vi ska försöka och visa. Och då, ja, då tackar jag för att ni lyssnade. Jag ska säga också som avrundning att vi har redan börjat guida. Fastän vi bara satt upp ett provfönster så har vi förra sommaren kunnat guida människor och fått väldigt mycket bra feedback på det här fönstret. Vi har också MTB-leder förbi utanför oss. Och där de stannar, de som är ute och cyklar, så vi når också en annan målgrupp som är liksom, det blir också de som håller på med sport, de stannar och frågar, men vad är det här? Och så kan vi berätta om vatten tack vare det. Tack så mycket. Ja, men fantastiskt. Chatten har gått bananas här med folk som är inspirerade av det ni skapar. Och just det här att kunna sänka trösklarna och bjuda in folk och skapa fascination genom förmodligen världens första glasmosaik, sån här husmask nästan. Kan man ju inte tänka sig att det finns så många sådana. Det är ju helt fantastiskt. Men flera har undrat så här, ja, men vi vill ju besöka det här fantastiska stället. Hur gör man då? Och när kan man göra det? Ja, det är så att vi öppnar det här Visitor Center då nästa sommar. Vi har ju öppet från och med helg, alltså Bergslagens bokloppis har öppet första helgen efter midsommar. Och då har vi tänkt att ha haft öppet helger. 7 helger efter det. Men själva katedralen kommer att alltid vara öppen. Man kan alltid gå in och titta på de här figurerna som är där. Och det är så här att vi kommer inte vara helt färdig med den, utan det kommer att pågå ett arbete med den här i kanske 4 år framåt. Så man kommer att vara tvungen att åka varje år för att få se nya figurer. Ja. Fantastiskt. Just att den här förändringen är också intressant. Vi ska faktiskt gå vidare i programmet, även om jag skulle vilja ställa många fler frågor till er. Just den här interaktionen mellan konst och mountainbike-fantaster tycker jag är väldigt kittlande på något vis också. Så. Men stort tack, Helena. Så ska vi gå över till nästa programpunkt. Vi har ju 4 inspiratörer här på plats, där av Helena var nummer 2 efter räkan Rut. Och nu ska vi vidare till den tredje, och det är unga havsambassadörer. Ett sätt att stärka ungas engagemang i havsmedvetenhet. Och Linn och Mikael, är ni på plats? Ja, jag är i alla fall på plats. Ni får nöja er med mig, för att igår kväll så blev Lins lille kille Bob fick feber, så hon är hemma och vabbar idag. Ja, men okej, sånt händer. Men vi är så glada att du är med, Mikael. Jag kan påannonsera dig så här lite, får vi se om det är rätt här. Nu ska vi höra om hur Marint Kunskapscenter i Malmö arbetar med ett projekt för unga havsambassadörer. Vi hälsar dig då, Mikael Palmgren, som är verksamhetschef. Välkommen. Så bra, tack. Det är riktigt roligt att vara här. Bakom mig här så har jag Apelgårdsskolan som är en av de unga havsambassadörsklasserna som vi har haft under flera år. Men jag tänkte jag skulle försöka dela den här skärmen och se om vi kan titta på det här
programmet. Och då hoppas jag att ni alla ser någonting nu. Det ser alldeles utmärkt ut. Ja. Då är ni tillbaka till Malmö faktiskt. Och det var ju roligt att höra både Per och Stefanie och nu Helena från Backius då, i de föregående presentationerna. Just om engagemang med musik och konst. Och vi behöver alla uttrycksformer för att jobba med ökad havsmedvetenhet eller ökad medvetenhet om vår natur. Jag börjar. Ni är välkomna till vårt center som ligger 10 meter från vattenytan här mitt på ribban. Det är också ett naturrum, Naturrum Öresund. Vi är lite busy just nu, men för nästa vecka så har vi den stora nationella naturrumsträffen som ska få komma hit och hälsa på oss här i Malmö. Men jag ska prata om havsambassadörerna. Unga havsambassadörer, varför har vi börjat med det här? Det gäller ju att stärka ungas röst i debatter. De vi jobbar med, vi har just nu en klass ute som är 4-åringar som tultar omkring här på stranden och letar strandfynd idag. Men de vi vänder oss till när det gäller havsambassadörerna är högstadieklasser och gymnasieklasser. Och det gäller ju att kunna vara med att påverka beslut och beslutsprocesser i den kommunala beslutsordningen. Och jag tror Jakob pratar om det, och det kommer också upp det här med att ska vi vända oss till politiken? Ja, det måste vi faktiskt göra. Om man pratar med de unga här så är de faktiskt som går i högstadiet eller gymnasiet, de får ju faktiskt välja politik nästa år. Det är val nästa år, så de kan ju vara med och bestämma hur vi ska forma vår natursyn eller vår miljösyn eller vår klimatengagemang. Så för vår del är det viktigt att engagera. Och i detta fall så sitter Apelgårdsskolan här och tar fram underlag för hur vi ska förändra Ribersborgsstranden med ungas ögon. Och de fick avsluta det projektet med att ta in tjänstepersoner och politiker in hit i diskussion. Vad kan vi göra för att göra ribban mer attraktiv för unga? Men jag kan börja så här lite kort att säga att för 5 år sedan så hade vi någonting i Malmö som hette Klimatambassadörerna. Det var Malmö museer och vi var involverade när vi diskuterade klimatfrågor. Och vi fick en förfrågan från miljöförvaltningen här i Malmö att kan vi fokusera på havsfrågorna? Och det var så havsambassadörerna kom igång. Och det här var ett engagemang både i högstadiet och bland gymnasieeleverna. Här har vi ett gäng gymnasieelever som var ute. De var ute och hovade här. Den bilden nere vid den gula jackan. Hon i gul jacka. Hon är reporter från BBC Radio. Som gjorde ett inslag om Young Ocean Ambassadors. Och det här var Kryddgårdsskolan då. Och då ska man också vara medveten om Kryddgårdsskolan ligger i Rosengård. Och tyvärr får ju Rosengård vara fokus på någonting som är lite dåligt. Men allting här är fantastiskt. De har ett fantastiskt driv, eleverna från de här problemområdena. De är fantastiskt drivna. Nu i år så har vi tagit fram ett nytt program. Och det är med fokus på vad som händer nästa år. Och det nya programmet det riktar sig också till gymnasieskolor och högstadiet. Och frågan här är hur kan de i sin form hjälpa till att sprida havsmedvetenhet? Hur kan man skapa ökad havsmedvetenhet hos andra? Och det här får de själva
kreera. De får själva hitta på film, konst. Vi har estetelever på gymnasieklasserna som jobbar har gjort foto, undervattensfoto här. Vi har estetelever som jobbar med illustrationer som ska tas fram till en utställning till nästa vår. Men där får de själva diskutera hur får vi mera engagemang hos andra grupper. Jag kan säga att i den föregående havsambassadörsprogrammet där fick Krudgårdsskolan elever från årskurs 9. De blev mentorer för hela Krudgårdsskolan som också ligger i Rosengård. Så från förskola ända upp till årskurs 8 var de mentorer. Så hela skolan engagerade sig och bygga fiskar med fulla med plast i magen. Och liksom alla var engagerade i just havet. Du har koll, Per, va? Tiden. Alltså det börjar ju bli dags att avrunda, ja, men det här vill man ju inte stoppa. Ja. Och sen har vi då vad vi gör med det här. Vi är ute och hovar, vi tittar under vattenytan, vi är alltså snorklar, vi är kanske ute på båt. Vi tittar och jobbar med ekosystemtjänster. Det här som Jakob pratade om, det svåra. Hur kan vi förklara de här svåra sakerna på ett enkelt, bra, förståeligt sätt? Och det är ju kanske att vara aktiv, att vara ute i miljön, att vara under ytan, att bada, att fiska, att engagera sig. Här pratar vi om energi. Vi plockar tång. Vi friterar tång, vi smakar på tång i de här projekten. Och vi pratar om havets kapacitet för att hålla klimatet, för att producera. Vad betyder havet för oss människor och djur och växter på land? Vi klarar oss inte utan ett fungerande, levande och friskt havssystem. Och sen så ska jag nu avsluta. Det här var 2018 när vi hade Ocean Literacy in Coastal Cities. Här hade vi elever från i paneldebatt med oss, och Helene Ågren satt också med här till vänster om mig, och det här är Francesca som är från UNESCO som jobbar med ocean literacy på vår planet för FN då. Och här satt då elever i paneldebatt från gymnasieskolor och högstadier för att ge oss en liten duvning vad deras syn på vårt arbete, vårt vuxna arbete på att öka havsmedvetenheten. Nu ska jag inte säga någonting, men nästa år så blir det då en konferens, och den ska jag prata om lite senare, har jag förstått. Något lite senare, men då kommer vi att ha One Ocean, One Planet, Ocean Literacy Action, en internationell konferens i Malmö. Där ni alla är välkomna. Nu får det vara. Tack Mikael, det är så härligt att höra. Och just hur ni bidrar till att vända det här utanförskapet till ett innanförskap. Hur ungdomar kan vara med och påverka och att skapa delaktighet och känslan av att jag som är ung, jag är viktig, jag betyder något. Jag kan vara med och påverka min framtid och dessutom sprida det här vidare. Det är så helt rörande fint hur ni jobbar med unga ambassadörer och också knyter ihop det här med Helene som är här med i programmet också, som Sveriges havsambassadör och som har en direkt koppling till politiken. Jag tänker direkt, ni skulle ju göra ett seminarium med riksdagen tillsammans eller få ut riksdagsmännen i sjöstövlar och våtdräkt och göra det här också, riksdagsledamöterna eller någonting sånt, för det här är ju just att påverka politiken genom ungas engagemang, och inte minst när man får BBC att sända, då kan inte ens lokalpolitikerna blunda längre. Det är ju så imponerande. Det är många som har skrivit kommentarer i chatten, och bland annat en detaljfråga, när var utställningen med ambassadörernas verk för att öka havsmedvetenheten? Den kommer faktiskt att ske på två tillfällen eller tre tillfällen i april.
som en avslutning på Inno Carnival och som en innovationskarneval i Malmö där jag tror det är 1200 skolelever är med i olika projekt. Vattenverkstaden har ett projekt och vi har ett projekt. Där kommer det bli en utställning. Sen är det Ocean Literacy-konferensen och sen är det en stor världskongress som i anslutning av i början av maj som är här med länder från hela världen. Som E-Clay heter den konferensen och där ska de också finnas på plats. Det är viktigt att sprida och vi behöver alla människor runt om vår planet. Vi klarar inte detta. Vi pratar om från källa till hav som Jakob snackade om och det är viktigt. Så de här nätverken som vi är nu är otroligt viktiga. Så det är jättebra alla ni som är ute här. Jag ser er inte. 90 pers. Jättekul. Och vill du repetera, när är Ocean Literacy-konferensen? Du sa det ju här. Den 9 och 10 maj är Ocean Literacy-konferensen. Och det kommer att komma ut i januari att man kan boka. Hemsidan det är, kommer upp i december. Det är vi, World Maritime University, Hav- och vattenmyndigheten, Malmö stad och UNESCO som gör denna konferensen. Och sen är faktiskt ni med också, SLU och Havsmiljöinstitutet. Stort tack Mikael, så inspirerande. Det finns flera frågor i chatten, kanske du kan gå in och svara på dem lite yes, grann i jag gör det. Där. Så ska vi snart rulla vidare. Tack! Härligt att få ta del av det. Och nu så ska vi till vidare till Torsktoner projekt Breathless. Vi säger välkommen till Anna Björn, verksamhetsledare på Baltic Sea Science Center på Skansen. Hon ska berätta om ett spännande projekt de driver i samverkan med forskare i USA. Så kan en torsks livshistoria bli till toner. Välkommen Anna. Hej, tack så jättemycket. Ska se om vi kan få lite här. Den här, jag hoppas att ni ser den här nu. Ska vi bara se om jag kan få lite. Det ser jättebra ut. Vad bra. Ja, det här är ett projekt som faktiskt är forskare i USA. Det är, hon är dessutom kopplad till SLU, Karin Lindburg heter hon. Och nu lyckas inte min bild bytas här. Vi ska se om jag kan... Om du hovrar med... Ska vi se. Precis där. Så. Det här är ett... Ganska till skillnad från de vi har hört som är otroligt fina så är det här också fint. Men det är faktiskt precis så här flummigt som det låter. Det här handlar nämligen om att i USA idag har det blivit en liten trend inom forskning att man tonsätter sina data. Och det här är... Skälet till att man gör det här handlar helt enkelt om att man vill se om man genom musik kan nå dem som inte är vana att titta på dataset. Icke-forskare, allmänhet, barn, ungdomar och lättare förstå och höra skillnader i dataset. Så då tonsätter man de här. Och det här var någonting vi tände väldigt mycket på för att det är så otroligt roligt att inkorporera alla olika sinnen i det man gör. Och det har vi ju sett andra förslag på här också, att man har just musik och bild och alla människor vi möter går in med och använder olika sinnen i allt de tar till sig information av. Så i det här fallet så handlar det om en forskstudie. Vi ska se här om jag kan ta och byta bild. Det här är nämligen en studie som är gjord då av forskare kopplade både via SLU och i USA. Som har gjort en studie på otoliterna. De här hörselstenarna som sitter inne i fiskens huvud. Som är den stenen som gör att man på ett relativt enkelt sätt kan räkna ut åldern på en fisk. Som ni säkert alla vet. Som årsringarna på ett träd. Men vi har ju sett på torsken i Östersjön att den där årsringarna blir svårare och svårare att tyda med åren.
Och den här studien grundar sig i då att se om det här också beror på att syrebristen som blir liksom värre och värre på sina håll i Östersjön är med och påverkar. Så jag ska försöka ta er igenom det här lite flummiga, exakt, vi kommer inte gå in exakt på hur det är gjort, men ni ska också få höra den här musiken i slutändan. Det man har gjort, kort sagt, är att man har tagit 5 olika torskar från helt olika tidsperioder i Östersjön. Den äldsta är då från neolitisk Gotland, vi pratar 4500 till 5000 år sedan ungefär. En otolit därifrån, det är en torsk från 1939, man har alltså otoliterna från de här. En från 1990-talet, den är född 89 och den fångades 95, så 1990-ish. En från 2014 och sen så en som fångades in 2018 och sen kom till oss faktiskt här på Skansen 2019. Och den blev extra intressant för att den hade sån extrem tillväxt när den väl hamnade in hos oss. Så det här är de, liksom, de 5 studiefiskarna som man har kollat på. Då ser en otolit ut så här på torsken som ni ser här i bild. Och man ser ju årsringarna på de här. Men man kan också få fram väldigt mycket mer fakta av det här. Och det här är det man har studerat då. Då har man låtit en laser skära genom den här otoliten. Och beroende på vilket ämne som har byggts in i otoliten under olika perioder så kan man se vad fisken, hur fisken har levt. Så när det är magnesium som är inbyggt, då har vi en ämnesomsättning i fisken här. När det är mangan som är inbyggt så är det direkt kopplat till när det är syrebrist ute i havet. När det är fosfor inbyggt så har ni en kraftig tillväxt. Strontium är direkt kopplat till en hög salthalt. Medan barium är motsatsen, till exempel så ser man det i tidig ålder hos torsk som då kanske växer upp nära kusten där det är lite mer utsötat vatten. Då byggs till exempel barium in istället. Så det är verkligen inte bara ålder vi kan utläsa utav det här. Så det de har gjort då, det är att de har tagit de här olika ämnena och så har de låtit musikinstrument vara det ämnet. Så ett musikinstrument kan till exempel få vara, säga att magnesium får vara piano och någonting annat, fosfor får vara en trumpet. Så har man bakat ihop de här i graferna och då får man liksom en sång över fiskens liv. Och som jag sa tidigare, det här är faktiskt precis så där flummigt som det låter, men är väldigt, väldigt roligt. Och på de här 4 så kommer ni se 4 av de här 5 olika torskarna. Så här, det man ska ta med sig från det här är till exempel att den ni har här 1939, den har till exempel inte varit utsatt för syrebrist alls. För 1939 var det ingen i Östersjön. Inte heller den som inte finns med här, den som då är neolitisk, jättegammal, är inte heller utsatt för någon syre. De kallas lite för happy pods i den här studien. Och den som fångades in 95 och kollades, den hade varit utsatt för lite syrebrist, markerat i rött i de här graferna. Och den här syrebristen minskade faktiskt vid 91. För 91 kom det ett stort influx av nytt saltvatten in i Östersjön. Så då såg man att då gick syrebristen ner. Då bakades det inte in lika mycket mangan. Men fiskarna som fångades senare, så den som fångades då under 2014, den led av syrebrist, ganska allvarlig sådan årligen. Framför allt under sommarmånaderna. Och den som sen kom till oss, den levde under syrebrist i stort sett hela sitt liv innan den kom till Skansen.
Och den kallade, de har då kallats för the unhappy cods i den här studien. Men för att liksom kunna göra den här musiken och för att det inte skulle låta som ni ser här, så pikar det röda i graferna när det är syrebrist. Och skulle man översätta det direkt till musik så skulle det låta väldigt glatt. Det skulle bli översatt med en väldigt hög ton när du har syrebrist. Så inverterade man graferna och gjorde då istället så att det blev grafer som blev liksom så att vi går ner på väldigt djupa toner när man hör en torsk som är utsatt för syrebrist. Så de djupaste tonerna ni hör, då får ni tänka er att fisken är så här, jag kan inte andas. Och sen när det går upp i lättare, då får den lite luft och sen går det ner djupare igen. Och så här. Och hela tanken med det här projektet är att man vill se hur folk reagerar genom att få höra den här musiken. Kommer de höra en skillnad på de här olika fiskarna? Och det här kommer också lanseras på två ställen här hos oss. Så på första stationen kommer vara nere i vårt akvarium där man kommer kunna lyssna på de här. Och sen kommer det överföras upp till en medborgarforskningsstation där man då vill ta reda på hur människor uppfattar musiken och om det här skulle kunna få dem att engagera sig mer i miljöfrågor. Det är själva medborgarforskningsstudien som kommer då visas här hos oss men skickas över till USA och liksom bakas ihop i studien som är där. Så jag ska se om jag kan få igång den här musiken nu, och som sagt, bear with me. Det låter bra, men det låter. Så det ni hörde här i slutet, skälet att jag inte tog hela, jag tänkte att vi blir kanske tokiga om vi hör hela just nu. Men det man hörde i slutet på den här, just när den gick upp i tonerna, det var faktiskt när den flyttade till oss på Skansen. För då såg vi just den, vi skulle kunna ta, vi ska se, vi kan flytta tillbaka till den här. Så när den kom till Skansen, då den levde, de tunga tonerna var innan. Och när den sen kom till Skansen, då gick den ner och så fick den väldigt mycket syre. Och det hördes i de höga tonerna här i slutet. Så forskarna har kallat den för the Shangri-La fish i det här, den här studien. Och det var väldigt, det blev så himla tydligt. Och när man hör de här tillsammans, alla de här olika, så blir det väldigt, en väldigt spännande upplevelse. Så det ska bli kul att se hur besökarna tar till sig det här och se hur de reagerar. För precis som det kom en kommentar som jag såg, så är det bitvis väldigt stressigt och det är nästan bedövande sorgset ibland för att sen bli mycket, mycket lättare. Så det känns oerhört spännande. Så jag tänker att jag nöjer mig där. Ja, men tack Anna, det här är ju fantastiskt, just hur ni kopplar ihop, alltså att det är det som är en av nycklarna som vi pratar om hela dagen här, hur skapar man känslor och skapar en relation till naturen, hur kan man identifiera sig med livet under ytan, det är ganska svårt, men här skapar ju ni en brygga mellan där man faktiskt förstår att torskar har känslor, deras liv kan avspegla sig på det här viset, men det som man undrar, hur kommer besökarna kunna möta det här och hur kommer ni kunna förmedla det här? Hur kommer det se ut? Ja, det är ju det faktiskt som är lite av den svåra pucken. Men som sagt, nere i akvariedelen så kommer man kunna lyssna till de här. Inte delta i någon
liksom forskning där nere. Så man kommer kunna lyssna till de här samtidigt som man kan titta på våra djur inne. Så det är en ren känslomässig berg- och dalbana, kan man väl mer säga. Men sen kommer vi hänvisa besökarna till den stationen där forskningen kommer beskrivas hur den är gjord. För det är ju inte helt enkelt att förstå hur den här är skapad. Och där kommer man då också kunna svara på frågor hur det här fick en att känna och om man kan engagera sig. Det som har varit en av utmaningarna i det här, det är att eftersom att det är amerikansk forskning, så i USA är även enkäter till människor kopplade som människoförsök. Så de behöver etiska tillstånd även för enkäter. Så för att kunna genomföra det här så krävs det lite sådana att man är över 18 år eller har liksom parental guidance med sig vid den här stationen. Så det är lite sånt som vi försöker lösa nu ihop med liksom amerikanska myndigheter. Men stationen med just musiken nere i akvariet ska vara igång innan jul här hos oss. Och medborgarforskningen såg jag att jag hade fått från musikern som har satt ihop en ny liksom korrad variant på idag. Så jag ska se hur den ser ut. Så får vi se kanske efter jul att den kommer igång. Det kom in en fråga. Ges besökarna möjlighet att komma med egna förslag på hur forskningen skulle kunna kommuniceras, till exempel genom annan form av musik eller genom andra sinnen? Det är en fråga från Personvik här. Det är faktiskt ingenting jag vet i dagsläget, för just nu sitter just forskarna bakom den här och tar fram vilka frågor de vill ha med i den här studien och hur man ska nå ut. Så att som det har gått hittills så är inte det med att besökaren kan liksom komma med egna förslag, så vitt jag vet. Men det kan mycket väl komma att ändra sig. Och medborgarforskning är ju liksom en så fantastisk möjlighet att skapa delaktighet. Man önskar ju att man skulle kunna lämna in sin egen fisk och få dess känsloliv analyserat och representerat som musik. Ja. Kan man det? Eller hur kommer medborgarforskningen gå till? Det är ju enkät. Vi har som sagt en station som enbart kommer vara medborgarforskning här, som kommer ta upp olika medborgarforskning över året. Till exempel WWF, den här gäddvandringen som har varit, eller sillgrisslorna via WWF. Det är på samma ställe som den här görs. Det blir som ett digitalt vykort som man svarar på vad man känner eller vad man hör och skickar in det som ett, liksom, ett svar på det här. Och sen kommer det sammanställas i USA. Jättespännande. Du får tacksam om du vill besvara några fler frågor i chatten som kommit upp. Absolut. Vi hinner inte riktigt med alla. Men det ska det här jag göra. Är underbart att få se. Vi har ju sett fyra olika exempel nu på att ta del av liksom, hur man kan skapa ringar på vattnet, hur man kan nå ut till olika målgrupper. Och vi ska faktiskt vidare, så stort tack till dig Anna Björn. Och vi vill ju alla ta del av det här och få också se hur det går nu när man får se hur det gestaltas det här på Skansen. Så fantastiskt det ni gör där.